Jag har bjudit in en person som på många sätt går emot den traditionella professorn i ekonomi på Handelshögskolan i Stockholm. Det är ju så att det ofta beskrivs som en plantskola för unga kapitalister. Och Det är också så att den här personen har gjort väldigt mycket för att bredda den här debatten. Nu ska vi prata alldeles strax om lycka. Och blir man lyckligare av att vara rik? Var en frågeställning jag hade tidigare. Välkommen hit Mikael Dalen. Tack så mycket. Du, jag tänkte börja med en sak som jag vet att du älskar. Mm. Helen kommer in nu med semlor. Ja, men, Visst är det så? Ja, oh, Vad härligt. Vi tog Tack, en av om storlek som man kan äta i TV. Tack så mycket. <laughs> Visst är det så att det här är något du gillar? Ja, absolut. Sen man kan äta i <laughs> TV, jag är det på att äta med bläderum <laughs> övertaget, men det är... Du får äta den senare om du vill. Det kanske blir bra TV du... som det heter. Ja, det blir bra mm. tv. <laughs> Under tiden du tar en tugga så kan jag ställa en fråga så får vi se om du är inne svälja här. Du har skrivit en bok, bok om lycka, och det är en LITEN bok om lycka. Ja. professor i, i ekonomi som du beskrivs som en av de yngsta professorerna på Handelshögskolan inom ekonomi. Och så skriver du om lycka? varför gör du det? Därför att jag själv har brottats med den, aldrig blivit riktigt klok på den, men vägrar att ge upp. Mm. Men också för att det för mig är ekonomi. Pengar är en liten liten del av ekonomi som syftar till vad då att göra det bättre för oss alla, mm. för oss själva och för Nu ska varandra. jag varandra. Om du inte vill fortsätta käka semlan får du gärna äta den mm, Men du har jag att se fram emot. Och så har du lite, och lite grädde i skägget. Så att du inte sitter efteråt och Tack Men du, Det här resonemanget är intressant. Du menar din det är en liten del av lycka. För ibland så, Människor tror ju ofta, tänker jag, att mm. bara jag blir rikare eller rik så mm. kommer jag bli lycklig. Mm. Hur ser det ut, då utifrån ett ekonomiskt perspektiv? Blir du rikare så blir du lyckligare en liten stund. När det fortfarande känns nytt och ger dig möjligheter du upplever att du inte hade tidigare. Men sen ju det dig snabbt, och sen är det som flosken säger att problemen växer med möjligheterna och så ut så dem. Det är inte en lösning att mm. bli rik. innebär inte att du blir lycklig och är färdig med det. Så Vad, ville du, vad tänkte du när du ville göra en liten bok om lycka? Att lycka är, det är för viktigt för att tas på för stort allvar. Jag tycker Vi har gjort det till en alldeles för stor. Sak. Jag kallar det för hapikondri, som hypokondri. Att vi... att, att man, man riskerar att bli väldigt besviken om man gör det till någonting som alla strävar efter. Ja, och så kan vi tänka att vi är olyckligare än vi är därför att vi tänker att lycka måste vara den här stora den här som vi springer mot jag ger pengar jag är allt vi kan få fatt i tron att det ska lösa allting och göra oss så här stort svävande på rosa moln, lyckliga mm. så tänker vi med allt springande och alla möjligheter vi har om vi inte är där uppe på den här rosa månen måste det vara något fel på oss på tillvaron på människorna vi lever med och så vidare så blir vi happy och ser inte att vi faktiskt mår ganska vad vad händer då när man blir happy så blir vi lite olyckligare än vi egentligen behöver vara. För, för att förvänta ner en ja, för vi tror att vi borde vara lyckligare- mm. än vi egentligen är kan Är du vara. lycklig? Nej. Det har varit en frustration- som också är en anledning till att den här boken kommer till. Men det är också befriande att kunna säga nej- och inse att det är inte det är inte fel på mig på grund av det. Så vad beskriver du det tillståndet om det inte är lyckligt? Är kontrasten olycklig? Nej, det är nej. det som är det viktigt. Lycka är... Inte ett tillstånd, utan lycka, som jag ser på det, i en skala mm. som går att mäta. Jag älskar att mäta saker. Det går att mäta från ett till 10. Tio, tio är det fantastiska vi får uppleva ibland när det händer stora saker. Och det är ett i livet. kort tillstånd? Ja, mm. som varar i, i högst tre månader. Det är en sorts kvartalslycka, säger ekonomiprofessorn. Jag har gjort studier på tusentals människor- som visar att Tre månader är ungefär så länge du kan uppleva den här riktigt stora lyckan. Men om du sedan kommer lite längre ner på skalan, innebär inte det att du... Olycklig. Du kan vara en, en sjua, vilket ju fortfarande är jättehögt på en skala som börjar på 1. Mm. Var ligger du? Då? Mm, men Nu känns det bra. Nu har jag fått smaka på samla. Ja. solen sken på vägen hit och jag hänger med dig som jag älskar. Så idag ja, jag är uppe på nya, tror jag. Du är nio ja, det nu, du är nästan så. en tia. Mm. Härligt. Men du, för det är ju intressant att man tittar ofta på välstånd mm. BNP, som ja. ju mäter välstånd, och så tänker man att det går parallellt med lycka. Och så går man och frågar folk i såna här undersökningar... Till exempel nu så är det ju finnarna. I Finland är man nu världens lyckligaste folk. Mm. Grattis, Finland. Finland är världens lyckligaste folk om det bestäms åt dem av FN och OECD som tittar på ett gäng olika faktorer som ekonomiskt välstånd, demokrati Trygghet, boende... Ett helt gäng sådana olika indikatorer. Man använder sig av. En av de indikatorerna är att fråga finnarna själva hur lyckliga de är. Mm. Och då skiljer det inte så mycket mot oss svenskar, vilket är skönt att veta. Mm. Det, det, det finns ju olika ämnen, som är eller ord, som blir väldigt värdeladdade. Lycka mm. är ju som du sa, ett sånt, och därför har jag gjort den här boken. Du skrev också en artikel en gång om snällhet. Ja. Och fick en... Enorm respons. Ja, det, det gör mig lite lyckligare. Ja. varje gång jag får respons på den. För de som inte läste, det. vad var det du? talade om? Skrev? Att jag ber människor att räkna till åtta när vi reagerar på saker. och ting. En nyhet, nåt någon har sagt eller skrivit Och innan vi själva skriver eller säger nåt. Så att den här fantastiska hjärnan vi har här, hinner komma upp på högervarv och prestera som bäst. För Det tar faktiskt en liten stund. Att processa det här? Mm. Att kunna byta perspektiv, att känna mm. medkänsla, empati... Så och du räknar så till åtta innan du reagerar, mm. utåt i alla fall. Jag hinner tänka till. Vad är det egentligen den här personen menar, säger, känner? Och vad är det egentligen jag reagerar på? Den här Artikeln delades av en halv miljon. Ja, Det är fantastiskt. Jag älskar siffror att räkna, men det är, det är abstrakt. Även men för mig. väldigt många är det. känns väldigt... Men i alla fall. Ja, det känns väldigt men vad, vad tror häftigt. du var människor fastnade för? i det här? Jag tror att vi har befunnit oss på båda sidor. Alla har vi råkat ut för elaka ord, uttalanden som når oss på ett helt annat sätt än det gjorde tidigare, via alla skärmar vi har. Och alla har vi slängt ur oss också, sånt också utan att att tänka på det utan att förstå det, utan att vi egentligen menar det. Mm. Det tror jag att vi alla kan relatera till, att, att faktiskt vara på båda sidorna. Och hur onödigt det är. Jag tänker också att, att man inte förstår ordets betydelse. Hur tungt ett ja. ord kan vara. utan Man bara skriver på nu, eh, väldigt snabbt. Förr att man kanske, du vet, och filade på formuleringar. och, så där och och sätter på frimärker och det. Nu är det bara på en sekund. Ja, Det är fantastiskt hur smarta vi är vilka förmågor vi har att uttrycka oss, att kommunicera. Men samtidigt att vi faktiskt inte är riktigt så snabba som vi tror. Så här har det ju varit i alla tider, mm. men det är först nu med de här snabba medierna och sammankopplingarna som vi börjar upptäcka och förstå att vi inte riktigt är smarta nog alltid att sitta i förarsätet för vår egna hjärnor. Mm. Att Vi behöver sänka hastigheten lite. grann. Jag har börjat mejla till mig själv. Jag är så arg på någonting och så skriver jag till en person och så mejlar jag till mig själv och sover på saken. Det är Jättesmart. Det var här är i förlängningen är någonting bra. Vi skäller mycket på skärmar, sociala medier, snabba väg, snabba sätt att kommunicera. Men jag tror det finns någonting bra i det, att vi äntligen nu kan se, precis som du själv ser hur du reagerar instinktivt utan att tänka efter. Det, det där upptäckte vi inte på, på samma sätt förut, mm. när det bara försvann iväg och vi så konsekvenserna. Av det. Nu när vi ser det, tror jag förlängningen att vi kan, kan bli lite smartare mm. att vi kan börja träna. på det där. Så jag är positiv. Du, Man pratar ofta om eh, en lycklig eller olycklig barndom. Mm. Och, eh, när det gäller dig och din barndom, då finns det inga bilder. Vi bad dig ta med bilder, det kanske finns- men du hade inga som du ville visa upp. Ja, jag, jag själv inte. Sparat några. Min mamma har säkert några, men det är inga bilder jag är så förtjust i att titta på. Varför? Därför att jag håller på att omdana min barndom. Jag tänker att jag gör min barndom lyckligare och lyckligare med de perspektiv och de insikter jag har nu. Men barndomen när den hände var ingen tid jag trivdes särskilt bra i. Eller en människa som mådde så bra. Varför gör du om den? Vad är det? Vad är grejen med det? Det där är någonting jag har, har ägnat ganska mycket tid åt. tid ägnat mycket tid mycket åt tid Och insikten att nuet, det där vi alla brottas med, är väldigt kort. Det handlar om några få sekunder egentligen som vi verkligen kan vara i nuet på riktigt. Och Det är svårt att trycka in hela sitt liv och hela sin lycka, som vi försöker i det här nuet, mm. och sen bara upptäcka att de chanserna och möjligheterna försvann. Men att faktiskt förlänga tiden och nuet, både att unna sig att se fram emot, titta framåt men att det faktiskt går att gå tillbaka till... Att till göra om som... eller lägga in fler nyanser i ja. det man först hade med sig. Då och blir faktiskt, man lyckligare. Ja, kunna se saker jag inte såg då. Nej. När jag inte är lika stressad och upptagen med det som hände just då. Och in det i några få sekunder. Att faktiskt kunna gå tillbaka, omskapa den tiden, se saker som jag inte fabulerar upp utan som faktiskt fanns där men som jag inte kunde ta till mig då, men som jag kan göra någonting av, av nu. Mm. Du, väldigt viktiga saker i ditt liv tatuerar du in. Ja. Och Det blir bara fler och fler tatueringar. Ja, för att jag lär mig nya saker ja. hela tiden. Och Trögfattad som jag är tar det lång tid för mig att lära och sen alldeles för snabbt för att nästan börja glömma bort saker, mm. upptäcka att det hamnar långt bak i medvetandet. Så är det ett sätt att och flytta fram mina viktiga lärdomar i medvetandet. En viktig lärdom var att du, som ju många gör, sprang lite för fort. Tackar ja till lite för många mm. uppdrag, för du blev snabbt en person som alla ville skulle sitta så här och berätta och, och förklara vad du tänkte och hur du tänkte. Mm. Och Då har du tatuerat in en siffra. Ja, jag ska du visa har det? 70. Vi får se om vi kan få en bild på här, för den. För att att jag påminna mig så, om att aldrig ge 100 Nej, för du var tvungen in att, att gå in i väggen. Ja, jag sprang så berömde. snabbt så jag inte hann se väggen. Hur resonerar du kring det där att man inte behöver ge hundra? Som en ekonomiprofessor så är det en enkel ekvation. Att Kostnaden är väldigt mycket större än nyttan. Det kräver så oerhört mycket att ligga på den toppnivån som inte ger så mycket mer än att ligga på, på just 70 som jag kommit fram till. Att göra... Någonting som är skitbra, kallar jag det för. Något som jag kan vara nöjd med och stolt över som andra kan behållning av, utan att det är perfekt eller, eller bäst. Men Det ger mig energi och, och orkat att även leva. Och och göra det där andra är ju saker. en sak att säga, men hur lever du praktiskt? Kan du ta ett exempel på? För Om man har det där i sig att man det vill ge hundra, mm. så måste man ju hitta ett sätt att man inte springer där snabbt. Mm. Jag tycker den här intervjun är bra. Exempel. Förr i tiden så hade jag planerat allting i detalj, hur det här vad jag ska ut? säga. Ja. Och inte snubblat över orden som jag inte vet hur många gånger jag har gjort för det här laget och har grädde i skägget. Och allting. Utan att faktiskt prata om sånt som känns spännande som jag har skitbra koll på, men mm. inte koll på allting du kommer att fråga om mm. i förväg. Mm. Och Annars var du en sån kontrollperson? så att att du var tvungen att förbereda dig. Jag som ville vara säker på att allt ja. skulle vara Perfekt. Jag kunde inte nöja mig med mindre än så. Du är ju en annorlunda fågel eh, som ekonomiprofessor på Handelshögskolan. Jag presenterade det här lite som att det är en högborg, eller har varit i alla fall, för en plantskola kanske, för blivande företagsledare som kommer ofta från en miljö där man kommer in där och har liksom lite grann vägen utstakad för sig. Eh, är det så fortfarande eller ser du att det håller på att ändras? Det håller definitivt på att ändras. Jag känner igen den bilden från när jag själv var student. Mm. Och Det är en anledning till att jag blev kvar. För att jag vill förändra den bilden, den miljön, den plattformen som är fantastisk, vad vi kan göra för, för samhället mm. med, med våra lärare, våra studenter, med all den kunskap vi skapar tillsammans. Det, det är för viktigt för att reducera i nånting som är så homogent och likriktat. Och Där har det hänt jättemycket med hur vi ser på världen, den kunskap vi skapar tillsammans och vilka människor som är där. Mm. Men vi är inte färdiga. Är och, jag, jag och Jag tänker, jag pratade lite innan med dig att det har kommit in nya variabler som mm. klimat, hållbarhet, som vänder upp och ner ibland på de här ekonomiska teserna. Ja, och det är en av mina missioner. Att lycka för mig i mm. ekonomi mycket mer än pengar. Hållbarhet, miljö, klimat, eh, sociala förutsättningar, samhälle... Allt det är ekonomi. har alltid varit ekonomi, men vi har inte riktigt förstått det. Mm. Förrän nu. Du har ju också breddat med den här boken och på många andra sätt begreppet ekonomi. Mm. Det är inte siffror, utan det är någonting som är mycket större. egentligen. Så fattar jag det på dig. när du pratar. Eh, mm. Du stod till och med på Dramaten vi har bilder därifrån. Ja, det var kul. Mm. Det var kul. Berätta mm. vad du gjorde. Där sjöng, dansade och skådespelade vi om lycka. Vår jakt på lycka, våra omvägar och avvägar vi gör i tron att det ska leda till en plats där allting ordnar sig. Som, som jag har förstått fick många människor att fundera och hos alla att vara lite gladare när vi gick därifrån. Varje kväll. Har du mött kritik för att du tar såna här annorlunda grepp? Mindre och mindre, som jag tror är ett tecken i tiden. Mm. Och kanske att, att människor både inom akademiska anstalter och samhället i stort har börjat lära känna mig lite också och förstått att det här är på riktigt. att jag är det är inget jag bara slänger ur mig för att provocera, som man mm. kanske trodde. i början. Utan Det finns ett, ett teser och resonemang under? Ja, även om jag bara ger 70 med, ja. så blir det ganska mycket grävande. på de 70 i alla fall. Du, du måste visa dina naglar. Man har alltid tänkt på dig med de svarta naglarna. Plötsligt så har du vita naglar på ena handen. Mm. Är inte det nytt? Jo, det är ganska ja. nytt. därför att Jag har haft svarta naglar. Så, väldigt länge. Ja. och börjar äntligen förstå. De svarta naglarna har ju varit en påminnelse för mig att vara mig själv. För att jag har haft som en sån impuls att, att försöka gömma mig. För att det var lite läskigt. Jag har inte känt att jag vågat riktigt vara mig själv. Det här är ett sätt att påminna mig själv. Och eftersom det syns mm. så blir det svårt att gömma sig bakom dem. Men det börjar sjunka in lite nu. Så nu känner jag att jag kan testa något nytt. Och jag tycker att svart och vitt är också en sån tankfigur. Så tankefigur. det Det är att du har kommit längre i det här. att Komma ut med den du är? Ja, lite så. så? Att bredda mm. spektrumet. Där. Mm. Det är spännande hur du vrider och vänder på saker. Eh, tack för att du kom hit. och välkommen tillbaka. Det fanns mycket annat jag skulle kunna fråga tack dig om. Tack för samtalet och för ja. eh, Vi checkar våra alldeles strax. Och under tiden så ska jag berätta för er att vi fortsätter med temat könsdysfori och de unga. Imorgon kommer två personer som är väldigt nöjda med att ha hamnat som de känner, i rätt kön. Och, eh, dessutom Robinson, vinnaren, kommer hit.